Vad säger du om Grand Tour? Ja, riktigt bra. Det var ju, vi fick en dryg inledning där vi kom inte ner i andra spår utan fick harva på ett tredje spår genom första svängen i relativt högt tempo också. Så han behöver inte skämmas för prestationen. Han gick undan på ett oerhört bra sätt. Ja, för han såg väldigt morsk ut genom sista sväng. Ja, jag testade och körde till lite grann på långsidan för att känna vart jag hade honom. Och jag tyckte det kändes som att vi hade kontroll på ledaren även om jag Johans hästar går som tåget. Så han vet inte vad som händer när de rycker tussar och sådana grejer. Men det kändes väldigt bra i det läget. Och han koncentrerade mer på vad vi hade bakom oss. Men han höll farten starkast av de andra till slut. Skön känsla. Ja, det är väldigt kul att köra fina hästar. Det är ju, man är inte bättre än den häst man kör. Men när kör du såna hästar, då är man först i mål helt enkelt. Och kör man sämre hästar får man vara mitt i fältet. Så det är ju mycket snack om kuskar hit och dit. Men i grund och botten är det de som vi har framför oss som gör jobbet. Så här. Ja, men det är ju så. Du körde honom senast, vann honom senast. Var det någon skillnad mellan de här gångerna? Ja, det är väl att han, men som Robert sett att träna också, att han tränar säkert tungt liksom, och nu med det loppet i sig så var han ännu mer kickig än idag. Han kunde öppna väldigt bra och han gick undan på ett bra sätt, så att han var nog lite spänstigare då. En säker seger, va? Ja, väl, verkligen. Stort grattis. Tack.